uppgift åtta, beräkna 70 ppm av 400 000 kronor. Så har vi 70 ppm av 400 000 kronor. Så har vi 70 ppm är samma sak som 70 miljondelar, 10 på till 6. Så har vi, för att räkna delen, så vi skulle ha hela, multiplicera med andelen. Hela. Så hela är 400 000. Kan göra den till 4, multiplicera 10 på till 5. Multiplicera med andelen 70. Det är med 10 på till 6. Då kan vi konstatera att den här är 4, multiplicera 10 på till 5. Multiplicera med 70. Eller 7, multiplicera 10 på till 1. Kan ni göra också. Sen 10 på till 6. Ser ni att den här och den där blir 1. Alltså, vi kan väl ta bort kanske först där. Så att ni blir inte förvirrad. Så har jag 4 multiplicerat med 7 multiplicerat 10 upphöjt till 6. Dividerat med 10 upphöjt till 6. Gör det. Det var 5 där och 1 där. Kan man addera dem enligt lagen då. Så har vi 28 kronor. Potenslagen säger att vi kan addera exponenter när vi har samma bas.